USA, hur känns det att ni skickar in en division och får ravdäng och brutalt bli mördade? Jag tackar så jättemycket, de här lyckorna blir jättefint att stoppa upp och hänga på väggen. Jag ska nämligen bygga ett helt palats med bara amerikaner som försöker stoppa mina åderblader! På första världskriget här med den här och kunde gräva ner sig riktigt med bunkrar, men tydligen behöver vi inte för att de dör så många ändå. Vi behöver garanterat få igång flottan, så jag tror fan att vi fokuserar en stor produktion på det efter de här alla är färdiga. De håller på att skifta hela tiden och bygger, så det är ganska lugnt. Naval Dockyard, ja, det är det vi gör. Nej, det är fullt här också. Det är om vi skulle våga producera här då. Vi skulle kunna producera väl längs hela kusten på grund av att den är ju någonting vi vet är övervakad. Men samtidigt så vill vi ju ha military factories. Det kommer säkert att vara användbar någon gång. Vi har till och med ökat med 10 000 i manpower. Vi går alltså plus i manpower nu när vi kör så här defensivt. Det är en jättebra faktor att veta, för vi bygger fortfarande soldater. Nej, det gick vi ner. Men vi gick faktiskt upp en liten stund. Alltså, det är helt otroligt. Jag menar, nu har de döda 5,5 miljoner människor. Det här är ju jätteunderbart. Undrar om jag ska speeda upp det här så ni kan njuta av siffra. De har snart kört i kapp oss i casualties. De verkar fortfarande bygga en massa mer. Titta, gick vi upp igen? Vi producerar mer soldater än vi förlorar. Det är helt fantastiskt. Och tänk alla andra länder som är på oss samtidigt. UK, de tappar... Okej, de kör inte lika hårt. Men USA, de är ju skitaggressiva. Det kommer vara Ghost Army så här snart. Det är därför de har så låga moraler. Ni ser den här orange där. Det är manpower de har i armera. Och det gröna är organization. Det kan också vara resurser de har i arméerna. Det kan vara en fin fördelning av det. Det är ingen skillnad, för de mördar sina arméer. När det är 10 miljoner där, då ska jag börja pusha in. De kommer troligtvis sluta attackera när det kommer fram till att det är helt jävla fantastiskt vad de mördar sina arméer. Befriend Bulgaria. Bulgaria måste exist. Ja, det var ett jävla krav ni hade då. All of this falling. Åh, vi börjar snart komma in på panser. Det blir perfekt i åren. Okej, det är 8 kvar med de riktiga. Jag undrar om de verkar inte attackera, så de verkar nog klara sig ganska bra. Oh my god, snart har de upp i 6 miljoner. Det är som musik, det är som poesi för mina öron. Jag vet att vi ökar ju lite också. Jag menar, nu har vi faktiskt förlorat 30 000. Under den här tiden så förlorar de 2 miljoner då, så jag tror att det är en fair deal. Holy shit, jag undrar om de också växer. Jag undrar om vi skulle kunna pressa de här miljonerna. De förlorar alltså ungefär... 3000 ungefär förlorar de i sekunden. Det är ganska bra. Okej, de förlorar ganska mycket. De förlorar typ 9000 i sekunden. Vi håller oss ganska stabilt. Åh, pogkämp. Hej, Ryssland! Din jävla inskränkte björn. Vill du ha mer landlease eller? Varför får du inte bra opinion för att jag gör det? Trade partners, det är bra på grund av att det är någonting som ökar hela tiden, vilket betyder att de får bättre opinion av mig, vilket betyder att de kommer älska mig mer. Är det helt enkelt så att det är max att ha 100 opinion? Ja, det verkar som det, så de kommer aldrig tycka om mig tillräckligt för att ha den här dealen. Skulle kunna guarantee independence. Boost party popularity, ja, det är redan max, det behöver vi inte bry oss om. Landis, ni kan fortfarande ta vad jag skiter i dem helt och hållet. Ja. White movement, undrar om den white movement försvinner om de är färdiga med kriget. Jag börjar till och med tappa lite här redan nu, ser jag. Vad mysigt! Kom igen, är ni uppe i en annan miljon? Åh, det börjar närmare 7 miljoner, fast vi börjar närma oss 6 miljoner, men vi har inte gått bak. Det gör garanterat dem med sina konstanta attacker. Och vi kommer igång med teknologin, så vi skulle egentligen teoretiskt sett kunna bygga en ny armé här i bakgrunden. Väldigt långsamt och väldigt försiktigt. En superarmé. Tactical Bomber Escort. V-formation. Fighter Detection. Intercept Missions. Bomber Invisibility. Yeah, we can go this way. Jag tror att vi kan gå båda faktiskt. Jag vet inte, de brukar ju ha konstiga annorlunda märken, eller så jag bara så dum. Vi kan uppgradera vapnen nu. Om 8 dagar. Det kommer garanterat hjälpa vårt effort att hålla bort dem. Jävlar, vad amerikaner kommer dö. Vi kommer kunna skjuta fler skott i sekunder. Det betyder mer människor som kommer att kollapsa. Är det någon som har lyst att skriva en dikt om det här? Rosor är röda, amerikaner är blå. Jag har hållit dem under vattnet och de får inget syre. Och det är därför de har den blåa hudfärgen. Violer är gröna. Det är så poesi. Oh my god, jag kunde ihåg när jag sjukte rim när jag var mindre. Det fungerade. Jag läste poesi för fler klasser en gång.
Förstår ni vad fantastisk jag var? Leonardo da Vinci rester sig ur sin grav och börjar grina. För att det var så dåligt då? Förstår inte riktigt varför man ska lära sig poesi. Är det för att det faktiskt kan vara ett användbart sätt att lära dig att tänka annorlunda i världen? Weapons free. Lärs att måste ersätta allting. Så jag skulle ju vilja ändra support equipment till den här produktionsligan tillfälligt. Bara för att uppgradera den. Vad fan, vad mer dret kan vi ha nu? Ja, vi kan ju i alla fall börja med panser och det är väl mer än vad jag skulle kunna be om. Jävlar, vi kommer behöva uppgradera, men det betyder att för varje sekund så blir vår armé bättre. Hur känns det? Jag tänkte säga tysk jävel, men då fan är amerikanjävel. Och ni snart har blivit 7. De har alltså dratt oss i deaths under tiden de attackerade. USA hade typ förlorat 100 000 när de hoppade in i Italien. Då hade vi förlorat 4 miljoner. Nu har de förlorat 7 och vi har förlorat 6. Åh, det är fantastiskt. Så ni inte lust att börja lugna ner er. Jag är väldigt nyfiken. Hur mycket manpower har USA? Det viktigaste är också att jag investerar här för att göra en fascistisk kupp. Vilket gör att de kommer kollapsa sitt eget land. Oh my god, ja! Ku Klux Klan är jag supporter. Oh my god. Och i alla fall, tänk efter det här nu. I USA har skickat hela sin jävla armé. Och kan inte hela, men de skickar så in i helvete med soldater till Europa. Alla de här människorna dör som flugor. Okej, okay? Ni hänger med. De dör som flugor och de är i Europa. De har halvt den armén. När de har dött tillräckligt många, då kommer ju de inte ens kunna ha equipment för att kunna ersätta dem mer ordentligt. De kommer kraftigt att minska under den tiden när det väl händer. Då har ju den här blivit tillräckligt stark. Då kommer jag starta en kuppförsök. Och då kommer de få en riktigt stort kuppförsök. Och på grund av att hälften, och i alla fall mer än hälften, är i Europa, så har de väldigt svagt försvar i USA. De har garanterat många soldater här, men de har jävligt mycket mindre här. Och revolutionen kommer att vara väldigt stor jämfört med USA. Så de kommer få väldigt problem med armén där. Och de kommer inte ha manpowern och kunna ifrågasätta den här invasionen, på grund av att de har redan dödat alla i Europa. Och de kommer dö samtidigt som de får revolutionen där, så de kommer inte kunna supply dem ordentligt. Så de kommer kollapsa skitfort. Och då får vi ut den största fienden vi har utan att förlora någon överhuvudtaget. Visst var det en bra idé? Oh my god, ge mig ett Nobelpris. Och jag blir en armén ännu bättre. Blitzkrieg. Blixtkrig. Vi skulle ju kunna till och med rekrytera ännu mer här. Tänk om vi skulle göra med de här idéerna och köra ännu mer infanteri och bara drömma på så jävla med soldater vi bara kunde. Undrar, vi skulle kunna få 50% av befolkningen och slåss. Jag tycker att vi ska ha kvinnor med i armén. Och fan, det betyder att vi kan dubbla antalet människor som kan vara med. Inte för att det är särskilt spännande att vara med i kriget. Vi har gått ifrån första världskriget på väg till andra världskriget, men jag har fan inventat trench warfare på en ny nivå. Och ja, vi sjunker väldigt långsamt. Vi har förlorat 20 000 på ett år nu. Till skillnad från de där 2 miljonerna vi förlorade på 3 månader. Han känner till och med att det här är en bra plan. USA har ju tappat all kraft och liksom ligger där. Tänk dig liksom när ni sitter och slör med och springer med på gympan och ni är helt döda efteråt för att ni har hållit på så mycket. Det är exakt som USA upplever just nu. 7,5 miljoner är de snart i. Mamma mia, hur är de här? Har ni kommit upp i 2? Ni är snart upp i 2 miljoner. Italien har också ökat. Ni ligger ungefär likadant. Schweiz verkar vara smart nog inte att attackera. Då får jag fan ge dem en eloge för det. Det krävs fan järnkällor, det verkar det som. För att du inte ska göra något så körkat. Har ni lagar tillräckligt med? För jag är väldigt skeptisk för att klara av den här invasionen. Japaner, hur mycket har ni förlorat under det här kriget? När vi har hela världen emot oss så är det nog väldigt viktigt att vi håller på med de här planen. Ni förlorar lite grann på grund av att ni har inte samma megasol som de har. 7,5 miljon. Oh my god, det är så vackert. Här har ni börjat pressa tillbaka, ja. Jag skulle göra en reträttplan här faktiskt, om jag möjligtvis får göra det. För jag tänker faktiskt låta dem ta det här området. Istället tänker jag skicka tillbaka all hit för att försvara det här i en fallback-linje. Här tänker jag att hela den armén ska ramla tillbaka. Så jag tänker att jag ska markera hela den här armén och ni ska gå dit. För den pressar för mycket här och jag har ingen användning i de här fabrikerna helt seriöst. Men här ger mig ett garanterat starkt försvar. De kommer inte hinna. De har inte motorväg och tåg sånt, så de kan inte ta sig tillbaka lika fort. Nu kom fabrikerna igång mycket mer också. Du behöver också ta dig dit, kan jag tillägga. Annars får du stanna kvar där och dö. Du har ju redan varit där en gång. Hela idén med invasionen var att vi skulle rädda dig, men du får gärna dö där. Om vi drar igång anti-air kan vi garantera sig till att vi inte får några casualties här i bergen, då vi redan har byggt massa här.
Oh my god, vi skulle egentligen behöva bygga i Austria. Får vi göra det? Hey, Austria, får jag bygga skit i ditt land eller? Nej. Varför tar jag emot gratis grejer? Jag håller med Austria. Vilken jävla idiotrasen är. Titt vad svaga de är. Jag måste klicka på en av de här knapparna och bara se. Ja, vi är omgivna. Men ja, de har ingenting, men de fortsätter att pressa in. Det är därför de dör ännu fortare. Panzer efforts, oh my god. De är sju, och de är snart 8 miljoner för att vi kollar bort under den tiden. Det är så fantastiskt. Jag blir tårögd. Det är underbart. Panzer efforts, små. Ganska underbart det faktiskt. Det här var inte bra. De pressade igenom en defensive line. Var ska vi få tag i soldater för att lösa det problemet? Det är om vi skulle kunna låna en tillräckligt stor division här. För att skicka dit och stoppa dem. Jävla vad hårt de måste ha pressat den där invasionen för att kunna klara av det där. Gröngöring skiter vi fullständigt. Vi behöver inte reserverna förresten. De används så jävla dåligt. Ni, in här. Får den här kompetenta jäveln med högst skill. Men jävel, gå hit, stoppa dem så fort ni kan. Attack. Ni har inte ens tiden att tänka över utan ni ska... Åh god, ni kommer dit fort då. Det är inte särskilt långt att färdas. Jag tror ni kan pressa tillbaka där, för jag tror inte de har en hamn här nämligen där de gick i land. Sen kan vi få tillbaka den här linjen igen. Jag tror att de nämligen kom emellan ett av hörnen här när de gjorde det där. Vilket betyder att jag kommer att investera mer för att tätt igen så det blir solid bulletproof. Öj, nu står den här ubåten färdig också. Vi skulle kanske börja med produktionen då. Det viktigaste är att vi bygger upp en jävla massa airplanes i reserver här. Vi har en massa zeppelinare i reserv och fighters. Det gör ingen skillnad för vi ska få igång de här anti-airsen när de är färdiga. Vart har vi anti-airen här? 200 dagar. Oh my god, vi börjar faktiskt närma oss en seger. En riktig verklig seger, speciellt med kuppen vi håller på med i USA. Jag tänker inte investera den här för den är 3000 dagar för långt fram. Mer resurser skulle vara bra. Det här skulle göra att det dör mindre i fronten. Perfekt. Stridsvagnar är bra. Landlease, ja, det skiter vi fullständigt. Vi skulle kunna dra in lite mer SS-gubbar, ja. Vi ska se här hur vi skulle kunna fördela dem. Vi tänker att vi delar ut det i närmaste fungerande stora fabrik. Här nere har vi nog väldigt många. Jag har 3 stycken här, vad fan. Vi delar upp dem lite ordentligt fungerande så att det inte var världens bekymmer. Det är viktigt att säga att de kommer in på varje rätt sida det första de gör. Det här kommer de garanterat att tappa. Perfekt. Och vi tappar inte försvaret under tiden. Oh my god, ja, nu måste vi kolla här igen. Hur många har dött nu? 8 miljoner! Åh, vi har inte ens kommit upp i 6 än. Never 6. Åh, fan, Britain får lite grann. Hur fungerar vår fallback line här? Har den fungerat som vi intendade den? Ni får jättegärna ta den här provinsen. Den skiter jag fullständigt i. Nu blir det tyvärr fastlåst där du, din jävel. Tror du vi kan smyga tillbaka här, eller? Konstantinopel. Nej, jag får inte bygga det här provinsen. Jag skulle egentligen vilja be turkar att ge tillbaka det här. Japanerna fattar inte att de ska göra någonting där. Att ni verkligen fortsätter att pressa det. Har ni inte... Jag menar, ni får ju experience och sånt. Och jag verkar också få den här initiativet tydligen. Men jävlar att ni inte kommer någon vart. Ja, amerikaner kan inte ta över världen. No. Ni kan inte vara världspolisen, lille bubben. Ni får inte ha kärnvapen. Nu skulle till och med göra det här att de här soldaterna nyss skickade hit. Det hade varit bättre ifall vi var straight up la in dig i den här människan som stod här. För att fylla i hörna ännu mer. Det är lugnt, vi uppgraderar det bara till fältmarschark. Vart är du din jävel? Jo, commander, fuck det. Det skulle egentligen kunna använda poäng. Vart är han? Är det armé 8? Eller ska vi bara lägga in den på en existerande fältmarschark? Lika bra att lägga in på en existerande. Så. Det har lärt sätta igen alla hål vi hade innan. Eller i alla fall relativt mycket bättre. Military police. Här har vi en region med lite fabriker. Det här området. Det här behöver vi garanterat inte ha så många här nere, tror jag. Men jag tror att vi skulle kunna skicka bort en hitåt. Se hur mycket det minskar. För än så länge verkar det minska väldigt. Jag hör explosionerna i höger örat. Ni behöver inte oroa er. Det är finare som rasar, jag lovar. Resistance strength 5. Ja, ni får då ner perfekt. Vi skulle skicka dit dig också då. Skulle ni kunna få ner till väldigt bra nivåer. Det betyder att vi får ut ännu fler fabriker. Maximera vinster. Har de slutat attackera?
Det verkar som att jänkaren inte vågar attackera längre. Det är ganska bra, för att den här kärnan är inte tillräckligt stark. It's a risky plan, friendly air superiority. Ja, men strengthen här är... Yeah. Den är inte lika ömsesidig. Jag skulle kunna utnyttja den här tiden och bygga fort också längs helgränsen. För nu när de inte gör någonting så lämnar de liksom fritt för mig att försvara upp hur mycket som helst. Och det gör ingen skillnad hur tjock och ful du känner i USA. Fort kommer du inte igenom. Oj, nu ska vi ta någon jävla fort. Här uppe ska vi ha fort. Vi skulle vilja butta upp er i själva listan. Vi har snart byggt ihop allting också i landet. Ganska bra det, för vi nämligen inte expanderar på ett jävla bra tag. Så det är inte undra på att det är sånt. Soldater här. Vi skulle basically kunna lägga er bara i nya. Nej, ni kommer alltid behöva sedan här. Först när vi har vunnit det här slaget så kommer vi behöva för annat. Vi har ju en annan armé och det är ju den här jäveln. På tal om det här, jag är lite intresserad. Hur ser det ut här i... Ja, ni har fan provinser kvar. Det var enstaka. Hur ser det ut i Asien? Hade vi inte något land där? Russian Empire? Hur i he... Va? Jag tänker inte ens. Försöker lista ut det. Det verkar fortfarande vara slag här med Russian Empire. Ja, det ser ut som det blir ingen Sovjet den här gången. Feels bad man. Feels Sovjet man. Feels bourgeois man. Ja, vi har ju redan pansareffert så vi skulle egentligen kunna drämma igång lite mer järnvägar och sånt. Jag menar, vi får ju mer building slots och vi skulle kunna bygga airfields, dockyards. Ja, vi får ju igång hamnen och det. Det hade varit helt perfekt. Naval Doctia, det är väl lite sent då, men jag menar att drämma igång de här hade ju garanterat varit värt. Kan vi få igång hela den där gratis? Jag ser att ni fortfarande fortsätter försöka med era jävla attacker. Det är bra att ni bomber också i London, för jag tror att jag ska skapa lite casualty. Vi är snart uppe i 6 miljoner, behöver inte oroa er. Men USA lugnar ju ner sig nu, så det blir ju inte mer än 8,3 miljoner. Det är ju helt lugnt i gränserna till och med. De är ju inte en attack någonstans. Jag tror att Italien också är väldigt utkörd. Ja fan, han blir min flotta i krig här för. Tydligen är ni väldigt duktiga på det, för ni har hållit på väldigt länge. Det är kanske därför de försöker undvika strid med de andra. Här skulle du kunna göra minier med på Kina. Nej, de är inte lika döda här. För det är mer Britain här. USA håller sig på den här sidan. Någon jävla anledning. Nej, det är fan mer Britain. Jag tror fan USA drar härifrån. Jävlar, var det bomber. Kanske därför det inte håller på. Ja, för det är mer Italien och sånt. Det är ju fortfarande många fler, men... Det är inte lika med USA. Kan vi trigger Great Britain och attackera, eller ska jag attackera ditt land så att du känner att du måste hoppa på? Ja, jag får ju bygga upp min manpower igen då. I och för sig så får ju ni också göra det, men det är inte samma hemska behov av det. Vi ligger lite surplus här, vi behöver alltså köpa in massa. Kan vi göra de här jävla olja och sånt? Vi har ju curl och allt sånt där för att bränna i ugnar och sånt, så vi behöver inte använda de döda amerikanerna. Vi har fått tag i stridsfälterna. Och shit, vi börjar alltså komma ner. Men nej, vänta, försöker Schweiz ta sig igenom den här vägen? Det kan ni försöka, men det kommer inte ni lyckas med. För nu har jag nämligen förstärkt den här ännu mer. Jag kan fortfarande inte använda min flotta där dock. Feels bad, men... Jag vill inte bygga mer arméer när vi fortfarande går plus. Det är det jag har den stora faktorn. Så, men kunde få in, du vet, lille Rumänien här. Vi bara smyger in här i kriget. Du har en annan ideologi. Fuck! Grekland, jag vet att vi har bråkat med dig. Det var Japan. Varför är inte ni med oss? Fan, jag trodde ni var fascister. Ja. Nu ska ni vara goda människor som vill ha bra i världen. Den hel... Åh, oh, du ser ut som någon som vill bråka! Ahmed Shakyar, du är... Farbror Trasan över att om du är med och bråkar här, alla de stora killarna, de gillar att sprida världsterror. Vill inte du också sprida världsterror? Om du är med mig och förslaver hela mänskligheten och utrotar alla som någonsin har sagt emot oss, då kan jag faktiskt tänka mig att ge dig en efterrätt före lunch. Och du behöver inte äta broccoli. Och det är troligtvis för att det växer ingenting i Persien, för att det är bara massa öken här, men... Du kan, jag kan göra en del av det så du kan vara med de stora grabbar. Allting du behöver göra är att ge mig alla dina pengar och allting du någonsin kommer äga och jobba i en gruva jag kommer öppna i Ryssland efter jag ockuperar dem. Varför hoppar jag inte på Ryssland? Jag menar, det kan ju få fabriker. I och för sig, jag får ju mer hamnar och sånt som skulle kunna attackera mig. Jag menar, de här småländerna och bara klämma bort dem och få in en extra fabrik. Är det någonting värt att investera? Jag vill inte hoppa på Amsterdam för jag är beroende av väldigt mycket skit jag köper in från dem. Men de tycker ju om mig på grund av det då. Vi är ju trade partners. Trossad, han är en pålitlig jävel. Han köper vi mycket skit av. Ja du, Nederländerna. En dag så kommer jag även att mörda dig. Brutalt. Hemskt och utan nåd.
8,3 miljoner. Jag tror fan att de fick slut på folk. Jag tror legit det. Vi börjar ju snart få slut på det här också. Men det är ganska lugnt för grund av att vi har nog boostat väldigt mycket. Så vi får nog ladda upp lite points igen när det kommer ner till det här. Sen så kör vi på en runda till. Och jävlar, vet du vad USA kommer märka? Att de får en kupp i sitt land. Med 30% av befolkningen.